Hej. Erik Malmsjö heter jag. I den här filmen ska vi titta lite mer på CSS och CSS 3. Och det här med 3, det är ju en ny generation med CSS-regler som har kommit för att stanna. Och vi har fått lite nya funktioner och de här funktionerna har väl på något sätt efterfrågats lite olika omgångar från användare och utvecklare och även från webb. Läsarna helt enkelt. Och det vi kommer lära oss i den här lilla avsnittet, dels handlar det om att skapa runda hörnen på boxar, skapa boxar med skugga, ha en gradient, en övertoning i en box, att kunna sänka opaciteten, alltså genomskinligheten på en box, kunna skruva på saker och ting, kunna skala dem och göra saker och ting mindre eller större, 3D flippa olika objekt när man går med muspekaren över dem eller att de är redan flippade från början. Vi kommer att prata lite grann om transitions, övergångar, så att inte någonting händer direkt utan man kan få en skön övergång mellan en färg till en annan. Vi kommer att prata lite grann om hur man skapar skuggor på text och sen så man kan jobba med opacitet på hela plattan så det både är text och bakgrundsfärg och allting på något sätt blir genomskinligt. Och det kommer vara korta filmer där jag går igenom vart och en och berättar lite mer om de olika. Så häng på!